Det var för cirka en månad sedan som Filip Winter fick ett hatbrev av Evelyn. Varför hatar du Filip så mycket? Det är ju mellan oss egentligen, men hans kanal är död. Din kanal är cringe. Din är helt okej. Okay. Italki, eller Evelyn som hon också kallas, har en oerhörd talang för beyblading. Trots detta satsade hon istället på en simpel YouTube-karriär istället för att bli världsmästare i Beyblade. Vi ska sprida lite kärlek och spela lite Beyblade. Filip, vet du vad jag kommer göra? Jag kommer äga ut dig. Jag förespråkar faktiskt att Beyblades har ingenting med teknik att göra, utan det har man faktiskt med kärlek att göra. Okay. Det är mycket kärlek du ger till dina Beyblades. Vad är din taktik mot Filip? Jag kommer ihåg att kolla på när jag kollade på TV när jag var liten. Eftersom det inte är mina Beyblades så tror jag att det är riggat. Så jag säger det nu, ifall jag förlorar, det är riggat. Filip, vad är din taktik och vad är ditt motsvar? Att krossa allt i min väg. Jag vill ha dinosaurien. Du ska få dinosaurien, då ska jag ta en som inte är jätteöverdriven. Jag såg den här på Snapchat, tror jag det var, något sånt där. Twitter. Och jag bara, what? Den är typ en dinosaurie och den har så här amber färg från typ så här Jurassic Park och sådana grejer. Typ. Då måste man ta den. Så att jag är big fan av Jurassic Park och dinosaurier. Evelyn tog på allvar att dinosaurierna fortfarande lever. Det är faktiskt en defense blade, så jag väljer en defense också. Nu är Evelyn redo här, man vet det. Man vet det för att hon kavlar upp byxorna. Bäst av tre. Bäst av tre. Fan vad tunt du med att säga samma sak samtidigt. Ska vi köra första till tre istället? Nej, bäst av första till tre kanske. Det blir mer matcher. Ja. Möjligtvis. 3, 2, 1. Dra igång. Vanja. Eller Vanja. Nej, jag kör fortfarande. Rör inte. Jag tror inte att den här kan hoppa över. Jag kan prova. Vi har inte gått igenom reglerna. Reglerna är faktiskt att om en Beyblade kommer utanför arenan. Men inte fucking sumobrottning. Då är man förlorad. Evelyn är så stark att hon skjuter ut dem utanför banan. Ja, eller var det min som brottade ut den? Men de rörde inte. Det gick så snabbt. Flashback. Ja, vi vill ha en flashback. Det är vi. Tre, två, ett. Oj, jag körde för tidigt. Jag kan inte. Men vi kör dra igång. Man kör ju på dra igång. Ja, men tack för att jag har fått lära mig. Är det riggat? Nu är det riggat. Riggat. 3, 2, 1. Dra igång. Det är defense mot defense. Är det Beyblade eller är det Pontus i sängen? Men går ju bra. För dig, det är intressant. Jag kanske ska byta. Nej, jag tycker du ska behålla den. Ska vi köra samma varje gång? Okej. Sure. Oh, ja, nej! Vad händer? Pontus får vara referee. 1-0. Hur känns det? 3, 2, 1. Dra igång! Den gången vinner jag. Ja, det är en spännande match här. Och jag är inte säker på att du kommer vinna. Men kommer hon göra det? Kommer hon ta igen? Alltså, det tar väldigt lång tid. Vad händer? Ja, där vann faktiskt Evelyn. Ja, jag skulle säga det. Din är lite större, så din har större chans att snurra fler varv. Ju större, desto bättre. Respektingivande. Storleken spelar då? Det stämmer. 3, 2, 1! Nej! Dra igång! Oh, damn! Den är hård. Kom igen nu, Dragon Guardian! Nej, jag tycker din snurrar bättre. Det är min kärlek. Jag tror att Filip kommer förlora. Det tror jag med. Nej, kolla hur jag spinnar på dig. Åh nej. Spinnstilen, kolla. Ja, vem vann? Dra igång! Du förtjänar det här, du förtjänar att slida! Kan du inte bättre eller? Dragon Guardian, kämpa. Även fast jag har lagt in lite andra delar från andra babies i dig. Du dög inte ens. Men jag vill också vinna. Det där var lika. Det där var helt lika, det där var faktiskt lika. Dra igång! Älskar att det här blodigt allvar. Nu jävlar. Nu kör vi! Dinosaurier! Na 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 na. Ja, men topp inte dött är det mot. Kan någon draklåt? Han bara him. Na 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 na.
El Drago, kämpa El Drago. Men nu, herregud, vi har ju det här. Vi kan ta en... Där var en point till Dino, nej, John Hammond. Sista striden. Det är sista striden nu. Life finds a way. Nu kör vi. Ja, 3, 2, 1, dra igång. Sista fucking striden. Nej, jag drog jättedåligt. Åh nej, Filip, det här ser inte bra ut. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Life finds a way. Life finds a way. Jag vill tacka John Hammond. Hur känner du Filip nu efter så här förlusten? Det här var din första, vad säger man? Competitive loss. Competitive loss. Alltså man behöver ju inte äga jättemånga Beyblades och sitta och leka med leksaker hela dagarna för att vinna över Filip. Ja, vet du vad som mer kommer vi få? Oh damn, jag tror att Filip kommer att krossa alla andra. Oh damn. Vi döpte den här faktiskt tidigare idag till Beastiality. Beastiality. Okej. 3, 1, GO! Bra Walter, bra! Oh satan, lite... Ja, vad dum den där är då? Ja, det här ser inte bra ut. Du vinglar redan Walter, ryck upp dig. Du tror inte jag drar in satan. Det här kommer inte gå bra alls. Nej, det här, nej.